Ja, Erik Martinsson, du berättade ju här själv i morse att medaljen är borta. Vad var det som hände? Bra fråga. Det var trolldrycken som fick mig att slava bort den. När jag vaknade upp i morse så hade jag bara ett snöre runt halsen och så var medaljongen borta. Men jag har fått en ny faktiskt. De hade några extra. Du sovit med snöret och så här? Jag gick in innanför dörren och slängde mig i soffan och sen vaknade upp med ett leende på läpparna. Men sen, klart att det var lite snöpligt med att man tappade bort den. Men nej, jag är glad att jag har fått en ny. Du har fått en ny i alla fall. Hur har firandet varit annars? Än så länge har det varit grymt kul. Precis som förra gången. Glädje och vi har ett fantastiskt roligt lag och firar tillsammans med, så det är jättekul. Och nu står jättemånga väntar på er här utanför. Hur ska det bli? Det ska bli fantastiskt kul att dela glädjen tillsammans med våra fans. Och förhoppningsvis kan man få se mycket glada ansikten och vi kan försöka dela med oss av mycket glädje också. Kommer du bjuda på någon skönsång nu då? Är det närmast saxofonen? Ja. Nej, jag har inte med mig någon sån och jag är inte tillräckligt säker än. Tack så mycket. Tack.